Jag tycker att Forum Syd står inför väldigt många utmaningar framåt i tiden. Verkligen. Dels så handlar det om hur hela omvärlden ser ut idag. Och de frågor där det handlar mycket mer om resultatuppföljning, där det handlar mycket mer om effektivitet. Hur ska vi förhålla oss till det här? Och givetvis alla de nedskärningarna som är på gång, det är också en jätteviktig fråga. Och sen stärka folkrörelseperspektivet, för att det känner jag som en av de viktigaste uppgifterna nu. I också det strategiarbetet som styrelsen kommer att arbeta med nu framåt. Att analysen kring det och arbetet med att få in ett rörelseperspektiv igen, eller förstärka det snarare, det ser jag som en av de absolut viktigaste uppgifterna i strategiarbetet framåt. När du säger folkrörelseperspektiv, kan du ge lite mer konkret, vad tänker du på då? Ja, dels att det är ett gräsrotsperspektiv, att det inte är uppifrån utan att det handlar om verkligen ett underifrånperspektiv. Att det handlar om partners, de som vi verkligen samarbetar med. Och att det handlar om vanliga människor, utsatta människor självklart, men det som vi jobbar med i liksom daglig aktivitet, att man inte tappar bort det. Och att då också att ett underifrån perspektiv för mig är mycket mer också att man har en deltagande process på ett annat sätt än om man riktar bistånd och utvecklingssamarbete på ett toppnivå så att säga.